Gold 47, rita grafen till f av x är lika med x upphöjt till 3 minus 6 x upphöjt till 2 plus 8x. Ska vi göra det först. Så exit. X upphöjt till 3. Så ser nu vad jag gör här. Minus 6 x upphöjt till 2. Jag använder den där. Plus 8x. X set. Exe. Execute. Sen vi skulle draw. Det var, vi skulle ha intervallet negativ 10 och 10. Så window. Negativ 10. Exe. 10. Exe. Okay. Sen exit. Draw igen. Som ni ser nu. Det ser mycket annorlunda ut. Vill ni förkorta det? Så vi kollar först. Vi kollar först. Hur många nollställen har funktionen i intervallet negativ 10 och 10? Så har man gesold, root. Så kommer man till 1, 2, 3. Inget mer. Så en. Två. Tre. Finns det mer? Det var tre stycken faktiskt. Bestäm nollställena. Så x av 1 är 0. Så kan man skriva x av 1 är lika med 0. Kanske kan ni skriva det. Så x av 1 är lika med 0. X av 2. Jag måste titta på det. Jag tror det handlar om 2. Sen den tredje, XL2 eller 3. Förlåt, XL3 är det. Jag tror det är. Jag vill se. Och 4. Så har ni tre stycken där. Och då är C av less F är 0,4. Och då tittar vi här. Ska vi titta på meny. Gesold. Och sen vi tar F6. Vi skulle läsa y när x är lika med. Så ikal. Så har vi 0,4 som är x. Så skulle vi titta där. Och då har vi y är lika med 2,304. Och i det då lös ekvationen f av x är lika med 4. Det betyder att y är lika med 4. Så gesold. F6. Vi skulle räkna x. Därför vi vet redan vad är y. Så det är 4. Som vi har sagt redan från första början. Det ska vara 0. Nej. Förlåt. Det var en annan. Förlåt. 4,38 ska det vara. X är lika med 4,38 som ni ser där. Här. 4,38.